Zombie Apocalypse. Boom. Pyropack. Magnum. Från Hanssons fyrverkeri. Kör som gjort dem tidigare. Sliter upp det, visar vad det är. Och sen går vi loss. Så i pyropacket har vi 2 styck blixtband. Och det är de där ju. 2 sådana paket. 4 supertank. 2 stycken UFO-skott, a.k.a. gröna kulor. Ja, ni ser. 4 stycken, nej, förlåt. 3 stycken Thunder, eller King of Thunder, förlåt. King of Thunder. Här är 2 stycken Dark Souls. Jag vet inte om ni ser nu i skymningen, men de heter Dark Souls, 2 stycken. En Dragon. 2 paket med smatterband. Och de ser ut så här. Det är också sådana, så det är förmodligen exakt samma som blixtband ser ut som, men 2 sådana med smatterband. 1 paket Crackling Flash. Som ser ut så. Och 1 paket Killer Flash. De ser ut så. Och sen 2 lådor Butterfly. Eller fjäril. Kul. Cool. Vad skulle det roliga? De har aldrig provat. Häng med. Vi börjar med en liten battle också. Så det blir blixtband versus smatterband. Så nu börjar vi med blixtbanden. Och så kör vi smatterbanden. Ja, vilken tyckte du var bäst av de 2? Vi kör en supertank, jag kan lova att det var länge sedan. Wow. Är ni med? Se om vi hinner med alla 4. 1, 2, 3. Då kör vi en versus igen. Då är det Killer Flash versus Cracking Flash. Cracking Flash. Så här är Killer Flash. Och då blir det Cracking Flash. Nej, de skulle haft EP-varning på dem. Vilken tyckte du var fetast? Kör vi Dark Souls. Om du går dit där lite så får du nu med dig rätt.
Oj. Så kör vi UFO-skott. Är det några till? Nej, jag tror aldrig kom. Ja. Nej. Vad är det för? Bonus! Inget ska gå till spillo. Butterfly. Och inte kniven alltså. Är ni med? Så blir det dragon. Jag ställer mig på andra hållet. Safety first. Vi avslutar med King of Thunder. Let's do this. Backar vi. Tre stycken, kör vi. Fint. Boom! What's up pyro people? Vad gillar ni pyro pack? Tror den hette, sorry. Det kollar jag sen. Jag måste vara ärlig och säga att det var ett av de trevligaste paketen på länge. Ni bara, Stampen, många gånger har du inte sagt det. Jo, men alltså vadå, det är ju lite som att man äter sig upp, ner, från upp liksom. Förrätt, varmrätt, bla bla bla. Olika maträtter, samma sak. Rent generellt sett så borde du bli fetare och fetare ju större paket. Det är jätteroligt också när man, när det är nya grejer i paketen. Alltså inte nya, ni förstår vad jag menar. För många av de mindre, de har ju liksom extremt mycket upprepning. Det hade ju de här också ju, men det är nya grejer i dem och det är kul ju. I den här fanns det ju minst en eller två som jag inte har stött på tidigare. Så det är kul. Jag uppskattade, jag tyckte detta var ett väldigt trevligt paket. Det var inget i den som jag kände var dåligt. Däremot så, alltså de här fontänerna, man är ju knappt tänderna för att de tar slut. Jag fattar inte det liksom. Hanssons grejer är okej. Det är inte Sveas, men de är okej. Jag ska inte klaga liksom, så det är rätt trevligt så. Men jag var nöjd med, jag kände jag var nöjd med alltihopa liksom. Och det som mäter upp sig så att säga är det korta. Det är ju att man där var kanske två stycken och då blev det lite bättre effekt. Det är lite skymning nu så att det är mycket djur som springer. Så det gäller att vara uppmärksam. Jag har redan som sagt krockat med ett rådjur. Eller den sprang ut in i mig. Det var ofrånkomligt. Det var ju även roligt att det fanns likadana eller typ liknande med olika namn i samma paket. Så att det var faktiskt trevligt att kunna typ battla dem, compara dem. Vilket ni såg. Så att absolut trevligt. Jag gillar ju de där blixtbanden eller vad de heter. Nej, jag är bara nöjd med den. Hoppas ni också var det. Denna gången var klockan lite mer skymning. Det var också lite mysigt. Ganska mix upp det lite grann. Lite både och. Så är det. Jag hoppas ni har det gött. Lämna gärna en like. Skriv någon rolig kommentar. Säg tjena tjena. Kör som löv man. Och var rädda om er. Ha det gött. Hej hej.